God morgon och välkommen till en ny video. Om jag ser trött ut så beror det på att jag är det. Jag har knappt sovit i natt. Alltså, tänk dig den värsta typen av respepa gånger du vet känslan av dagen innan julafton när man var liten. Då har du liksom mina fjärde i magen. För idag ska vi nämligen åka och hämta våran valp. Alltså, det går jättefort. Jag kommer berätta hela historien sen. Prata lite tyst för att barnen sover. Vi ska komma typ en 40 minuter. Jag har gjort det ordning. Lite frukost. De vill inte ha frukost nu. De vill ha sen när vi åker iväg. För att det är liksom. Vi ska åka till Borås så det tar 5 timmar att åka dit. Och Ebba vet ingenting. Han vet ingenting. Så jag förbereder mig så här olika ledtrådar på vägen. Ska jag försöka leda. Jag hoppas att han kommer lista ut det. Och gör inte det så ska vi berätta typ när vi har typ över en timme kvar så att han får liksom smälta. Men alltså, du får helt enkelt följa med. Jag vet inte hur mycket jag filmar oss uppföden så, men du kommer att följa med Falkens första dag i alla fall. Men nu ska jag äta lite frukost. Jag vet inte om du har, jag kanske får stekta den här biten. Snart ska vi åka iväg. Vad är det där? Hundansvann. Ja. Jag tog hundansvann. Är du med? Jag fattar inte. Det är nästan barn. Ja. Så vi ska äta. Kan vi? Va? Ja. Nej. Jo. Skämtar du? Nej. Vi ska hämta hem den. Vi ska hämta en liten barn. Nej. Hem till oss. Ja. På riktigt. Ja. Vilken ras. Så visar vi. Du är med. Kör loggen. Jag har inte. Nej. Nu så, några dagar senare. Och vi behövde några dagar för att vänja oss vid varandra. Men här är hon. Vi ser om det syns. Doris. Doris, hon har ju massa namn. Men hon heter, i vår familj heter hon Doris. Eller hur? Ja. Och Doris har precis varit ute på promenad. Alltså hon får ju inte egentligen gå. Alltså hon får inte gå på promenader. Men hon får ju bestämma själv. Och tydligen så skulle hon undersöka alla buskar som fanns på hela, i hela området. Mm. Hon är en cockerspaniel. Som är, och med färger. Det finns ju 14 cockerspaniels färger har jag lärt mig. Och vi hade några på önskelistan. Och hon var en av dem. Och det är choklad och tan. Så att om du ser så har hon liksom både. Hon är både mörkbrun, hon kan se svart ut på kameran, men hon är mörkbrun. Och nu är hon jättetrött. Mörkbrun och det är sån här, ja, vad det nu heter. Jag är lite trött. Ja, ska vi berätta lite? Jag kan prata lite och sen så ska jag visa henne lite. Och så har jag lite klipp. Du har sett klippen när vi hämtade henne och sådär. Och sen så efter det så kände jag så här. Att jag ville ta lite tid för oss i familjen och lära känna henne. Nu har vi haft, idag är torsdag så vi har haft henne liksom måndag, tisdag, onsdag hela dagar. Och sen hämtade vi henne i söndags. Men i söndags så var det ju snöstorm. Eller det var ju snökaos. Men vi klarade det ganska bra men det tog ju lång tid. Vi alltså, åkte från Stockholm till Borås, södra Stockholm till Borås fram och tillbaka. Så jag hade min mamma med mig. Vilket jag är så tacksam för. För att... Oj, vilken lång körning. Vi åkte 6 på morgonen. Ja, 6 på morgonen åkte vi för att hämta dig och man. Hon var hemma halv 9 och då var vi helt slut hela familjen. Men det har gått bra. Men man sov ju inte helt 100. Men anledningen, jag har ju pratat om det här förut. Att det här var en av mina mål. Och sen så kom inflationen. Och jag har singelekonomi. Och kände så här. Vågar jag verkligen köpa en hund? Med alla de kostnader. Dels liksom kostnader för att köpa. Hon var inte villig direkt. Och sen kostnader liksom som är allt eftersom. Men sen så ångrade jag mig. Och sparade massa pengar.
Eller sparade det som jag hade egentligen tänkt åka till New York med barnen i min, som min 40-årspresent. Men jag tänkte om och bestämde mig för att hon får bli min 40-årspresent. Jag fyller inte från april. Så det här är en väldigt tidig 40-årspresent. Men jag tänker så lagom till att jag fyller 40, då kanske hon är rumsren. Så slipper gå på nätterna. För att nu är det ju 50-50 om jag hinner ut eller inte. Alltså hon kissar ju bara i sig. Men vi försöker. Vi liksom försöker hitta en rutin. Jag menar det har gått ett par dagar bara. Så att det är inte så himla enkelt. Och sen så förstår jag. Jag jobbar ju fortfarande. Det här, jag ska berätta liksom från början. Jo, då hade i alla fall jag och Maja pratat om att vi, eller jag hade bestämt att jag ville ha en hund. Jag hade kollat med Maja för jag kände att jag behövde liksom lite hjälp. För jag kan inte bara liksom ta hem en hund och sen köra hela det sitt själv. Utan jag behöver hjälp från barnen. Det är därför också som jag har väntat ganska länge. För att jag ville att barnen skulle vara tillräckligt stora för att kunna hjälpa till. Och då var hon ju superpepp såklart. Och då så har jag liksom haft några så här varv när jag kontaktat massa uppfödare. Det är ganska så här, det är lite utmanande att hitta uppfödare tycker jag. Dels så var det, ja, vi var väldigt specifika vilka färger vi ville ha. Och det var väldigt många som hade färger som inte vi ville ha. Och sen så finns det i Cocker Spaniel, det här är en brittisk eller engelsk Cocker Spaniel. Det finns ju både engelsk och amerikansk. Jag tycker personligen att den engelska är finare. Men det får man ju, det är en smaksak. Jag vet inte om det är någon skillnad liksom på själva linnet och så också. Men det strunt samma. Cocker Spaniel vill vi ha. En engelsk och i den här färgen. Så jag har köpt några varv och vi har stått på lite listor. Men det har liksom inte blivit någonting. Och sen så förra veckan, alltså för typ nästan exakt en vecka sedan, då mailade jag ett gäng till. Och så här är det också, man går liksom in på deras hemsidor. För typ så här, många hemsidor är så här uppdaterade så här nyheter. Så står det så här 2017. Man bara, jag vet inte om det är nyhet. Så de är inte alltid uppdaterade, man vet inte alltid. Så man får ändå maila dem så förklarar det. Så jag hade skrivit ett mail. Om så här, vilka vi var, vad vi hade för hundvana. Jag hade ju hund när jag var liten. Eller när jag, som tonåring hade vi en golden retriever som Simba. Och mina föräldrar har ju hund. Så barnen liksom har ju träffat hundar och så. Maja är ju framförallt super, super förtjust i, eller båda barnen gillar ju våran Lotus, pappa och mammas hund. Men Maja är ju väldigt mån, eller väldigt bra med honom, liksom på en annan nivå. Vill du inte visa upp lite? Va? Ska vi visa upp dig lite? Innan du somnar? Nu håller du på somnar tror jag. Titta. Ja, ska vi titta lite? Ja, vill du inte visa dig för kameran? Va? Jo, och då så svarade den här kennen som hade henne att vi har faktiskt, vi vill ha en tik. Dels för att hon skulle gå ihop med, bra ihop med mina föräldrars hund. Jag har förstått att det är svårare att liksom få ihop hanar och hanar med en med tikar och hanar. Och dels så, ja, så kände jag att jag behöver en till kvinna i mitt liv. Så lite så känner jag. Och då svarade han, som vi köpte henne av, att vi har en tik över i våran kull. Och den här kullen var då helt svart, förutom Doris. Doris var brun och tan, som heter. Choklad och tan, så fina. Så skickade han bilder. Jag klipper in hur de bilderna såg ut. Så här, vill ni ha henne? Jag bara, ja. Det är, om du skickar de här bilderna så kan jag inte säga nej. Så det här var ju då, i torsdags så bestämde vi att vi skulle komma och titta på henne. Men sen i och med att hon var i Borås och hon redan var 8 veckor. Det är ju 8 veckor som är liksom gränsen för när man får hämta valparna. Så frågade jag om att om du känner förtroende för oss och allting känns bra. Finns det möjlighet att vi får ta med henne hem redan på söndag? Och då sa han absolut, det får ni göra. Så att från då onsdag skicka mejl. Onsdag eller tisdag låg säkert riktigt ihåg varandra. Till att på söndag hämta en valp. Så jag kände att från då vi fick beskedet till att vi hämtade henne, då kan jag säga att jag råpluggade. För att jag har liksom, jag är ju mest kollat på såna här mysiga videos här första dagen med valpen och typ som inte så här, hur gör man, vad behöver man? Och sen tog jag, jag ska säga, Ebbot visste ju inte om det här, det sa jag ju i början på den här videon. Ebbot visste inte om det. Så att jag och Maja så här, smög iväg en kväll när han var på träning och shoppade liksom typ de nödvändigaste grejerna. Och jag kommer inte gå igenom vad jag köpt, för jag tänker att jag kommer göra en annan video när jag liksom har levt med henne ett tag, när jag har fattat vilka grejer var bra och vilka grejer var dåliga. Så det blev liksom snabba på. Jag har ju gått och funderat på en valp i typ, eller en hund, i typ över 2 år sedan. Och
Men när det liksom väl blev av, då gick det ju väldigt fort. Så på söndag åkte vi och hämtade henne. Och nu är vi, nu bor hon här. Och det har gått över förväntan. Alltså jag hade inte hunnit få så mycket förväntningar. Men hon är ju jättegod och jättegullig. Och sover ju otroligt mycket. Valpar sover ju liksom som små bebisar. Så hon sover, käkar, busar. Och sen har hon liksom inget mitt. Jo, idag har hon faktiskt, nu, för nu är jag ensam hemma med henne och jobbar hemma. Jag jobbar hemma liksom till några veckor. Och nu har hon faktiskt där legat i lugn och ro och käkat på sitt så här tuggben. Så att, men det har inte hänt innan. Och sen ska man försöka hinna gå på toa då. För de ska ju gå ut. Så fort man sovit, ätit och busat så ska de gå ut. Vilket är ju det enda de gör. Alltså så vi var upp och ner. Upp och ner i trappan hela tiden. Och jag har stukat foten. Jag stukade foten igår. Men det går okej. Jag bara såhär, jag bara nej. Tänk om det har hänt någonting ordentligt nu. Tänk om jag aldrig, liksom jag har en valp, jag måste upp. Vi har ju då, vi bor ju högst upp utan is. Så att, ja. Men det gick ju hyfsat. Den känns okej. Men hon är busig, hon biter på det mesta. Hon biter på mig väldigt mycket på mina fötter. Och det gör så fruktansvärt ont. Och hon hugger liksom tag i armen. Alltså jag, om jag har t-shirt, vilket någon gång har jag sovit med t-shirt. Någon har sovit med t-shirt. Bara hugger hon tag i armen liksom. Och jag bara nej men alltså, jag tror att jag kör låg armen. Jag har tagit det. Hon sover med mig i sängen. För att ja, det kanske var ett dåligt beslut. Ja, vi hade ju köpt en sån här filt. Liksom. Vi hade ju köpt en hundbädd. Och så fick vi med en filt från uppfödaren. Så den luktade liksom, luktade liksom hemma. Så jag tänkte, jag gjorde ordning med så här vetekudd och så på kvällen. Och så fick jag en blick från henne och bara, jag skulle inte tro det hur du säger hon. Och sen dess har hon sovit i min säng. Vilket jag kanske kommer att ångra sen. Men, det funkar. Hon kryper liksom in, hon vill ju gärna ligga liksom ihop krypen. Ska vi se om hon har somnat på den där. Ser hon gärna liksom stoppa in huvudet någonstans. Ja, så här ser det kaosigt ser ut när man har en liten valpamma. Så det vill hon gärna göra. Hon vill gärna ligga liksom bakom min huvudkudde typ. Där står hon på kvällen med nätterna. Jättekonstigt. Men det är bra. Då behöver jag inte oroa mig för att du rullar på henne. Hon ligger liksom upptryckt mot min sänggavel och bakom kudden. Ja, men det går. Ja, men jag tycker att det går bra. Och sen så, men det kommer ju ta lite tid det här med rumsrenheten. Det är liksom, just nu fokus på rumsrenheten. Men hon är som sagt, nu hon är 9 veckor gammal. Jag vet inte hur lång tid det tar, men jag räknar med att det tar lite längre tid. Och det är typ så att det ska vara så här brött och kallt och tråkigt. Men det går ganska bra. Eller hur? Så anledningen till att vi, jag tänker, förlåt jag är lite svag. Jag har lite sömnbrist. Men jag tänker anledningen till att vi valde just Cocker Spaniel. Först var jag faktiskt inne på en annan ras som heter Cavalier King Charles Spaniel. Alltså det är Spaniel också, fast den är mycket mindre. Och så har ett lite annorlunda utseende. Sån här svart, eller brun och vit prick. Så här vit med bruna prickar. Eller bruna prickar. Men den rasen har en utmaning med att den är ganska mycket så här sjukdomar. Alltså det är hjärta och det är någonting annat. Och då hade min pappa en övertalningskampanj. Ska du ta en Cocker Spaniel istället? De är mycket friskare. Så då började jag kika på det. Och då tänkte jag så här, jo det är klart vi ska ha. Plus att den blir ju lite större. Vilket, det är liksom en mellanstorlekshund. Och den är frisk. Också är den väldigt bra för att ha så här barnfamilj. Och den är bra att ha som så här första gångs hund. Även om jag har haft hundar innan så var det inte jag. Det här är ju första gången jag har liksom huvudansvar för en hund. Och då är den här, för den är väldigt så här, men den är gladlynt. Den är så här, den vill vara med sin familj. Den vill gosa. Och den vill typ lära sig saker. Alltså lära sig tricks. Hon har redan, alltså det här är Majas förtjänst. Men det är helt otroligt. Hon har liksom lärt sig att göra så här sitt. Man säger att man är en godis så säger man sitt. Och så sätter hon sig. Hon är ju 9 veckor gammal. Så mycket så här tricks och sånt till. Alltså hon är ju. Jo anledningen. Alltså jag ber om ursäkt om den här videon är helt samling. Anledningen till att hon var kvar. Och de andra var borta. Det var för att hon egentligen hade redan varit tingen. Som det heter. Man tingar ju valpar. Men det var av en kennel. Men hon har ett litet navelbråck. Det här är ingenting som kommer störa på henne. Störa henne. Men veterinären säger att man inte ska avla på henne. Så att då blir ju det liksom, för en kennel är ju det ganska värdelöst att ha en hund som inte kan avlas på. För annars så, men vi ska inte avla på henne. Hon ska inte få valpar.
var inga bebisar. Så för oss passar det ju, spelar ingen roll. Hon har lite bula bara på någon magen. Som man ser. Men det är liksom... Man liksom känner på den så är den alldeles mjuk. Och som sagt, det ska inte vara några problem alls. Så då hade vi tur. För då fick hon liksom vara kvar där på kennen. Och han var så mycket häftig. Han som har Linesam heter kennen. Och han heter Tord. Han har alltså... Han var, jag skulle gissa på att han var 65-ish. Och har... Han har liksom vigt sitt liv åt Cocker Spaniel. Han har hur många som helst. De var både så fint. De liksom fick vara ute fritt. Som de hade. Alltså du vet, det var ju inhägnat förstås. Hela gänget. De var, jag tror han 15, 10, 15 stycken. Jag kom inte, han sa någon sån här gräns. Men jag var lite upptagen av att fokusera på henne. Så de fick ha in. Och så hade de tillgång till inomhus och utomhus. Så som de önskade de här hundarna. Och han hade då på att få valpar sedan han var 16 år. Han berättade att han såhär, jag tror att det var den här, någon av de här, han hade typ två parallella kullar. Någon av de kullarna gjorde att han nu passerade 1000 valpar. Så att ja, det är nog många kockismangel som har fått liv från hans kennel. Han var jättetrevlig och verkligen såhär, ja men lätt att ha att göra med och visa det och så. Hon är super, super fin. Det var kul också, för när vi hämtade henne så fick vi dels träffa mamman, så fint. Och så fick vi träffa en som han skulle behålla. Som var 8 veckor äldre än Doris. Man fick liksom se olika, tre olika liksom storlekar. Och hon som var i mitten, hon var helt superbusig. Molly hette hon. Men den här, och då så när vi kom hem med henne första gången. Första dagen var hon helt så jättelugn och så försiktig. Det var ju för att hon var så chockad. Jag bara, vilken chill hund. Den andra dagen, det var som en ny hund. Alltså hon är så busig, hon är liksom överallt och liksom tittar och så här gläfser mycket så här när hon blir glad eller uppspelt. Och sen hittar hon ju sig själv i spegeln och då vet jag inte om hon blir så här uppspelt eller upprörd. Då låter hon väldigt mycket. Och sen låter hon lite så här, gnyr hon lite när hon har svårt att komma till ro. Hon har varit liksom för mycket lek. Så hon behöver liksom vila. Och då vill hon ligga nära och vila. Jag får väl lära henne att ligga i sin korg också, men... Just nu ligger hon här. Och då sov hon länge. Så nu på förmiddagen tror jag hon sov 2 timmar. Men ja, så vi har alltså fått en ny familjemedlem. Som nu kommer att vara the center of attention. För många år framöver. Det är så spännande och så roligt. Och mycket jobb. Jag förstår, alltså rekommendationen är ju egentligen att man ska vara ledig när man får valpen. Men i och med att det här blev så himla snabbt påkommet så hade jag liksom inte möjlighet att vara det. Eller möjlighet, men jag bara kände såhär, det kommer inte funka med jobbet om jag är ledig. Så att, och så konstigt, vem vill ta semesterdagen i november? Så nu jobbar jag hemma. Och sen så är det tanken att hon ska få följa med. Jag har för att ha hund på kontoret. Så hon ska få följa med till kontoret. Men vi ska börja liksom lite inskolning. Så typ ta någon timme här och där i taget. Och sen så får vi se liksom. För jag vill ju också, jag vill helst inte att hon kissar på kontoret. Så vi måste ju... Och det är förstås också längst upp. Kommer jag på nu. Mm. Ja. Det löser sig. Då måste ju bli någorlunda rumsren. Men det blir ju ganska bra timing. För vi hinner gå på kontoret någon dag så här. Och sen ny jul. Och då tänkte jag vara lite ledig. Och sen efter jul så tänker jag att då borde vi ändå ha lite bättre pli på det här kisseriet. Nu är det lite. Det hamnar lite överallt. Men som tur, vad jag har förstått det är så att de kissar inte när de sover. Så det är ju skönt. Men ja, jag tänkte bara att jag skulle berätta om vår lilla nya händelse här i livet. Den lilla, det är en ganska stor händelse. Det är ju som att... Det är nästa, alltså jag kände mig så omtycknad som när jag var när jag fick Maja och Ebbot. Men kroppen är ju inte riktigt fysiskt av, förutom min stukning av foten. Så är ju kroppen inte alls lika fysiskt ansträngd som den var då. Men... Man hade ju, jag hade ju glömt bort hur det var och inte så sova ordentligt på nätterna. Nu i natt gick hon för sig. Natt ville hon bara vara ute en gång tror jag. Ja, för sen vaknade hon 26 och då tyckte hon att det var morgon. Jag vet inte om jag riktigt höll med. Och sen sov hon ju. Jag ska så jobba och dra igång många gånger idag. Och hon kan bara, jag ska få. Men det gör ingenting. Det är det värt. Det är det värt. Men du, jag avslutar med lite fina, eller fina, med lite så klipp på henne in action. För jag tänker att det är det du vill se mest. Och sen kommer ju hon bli ett stående inslag här på kanalen. Så jag lovar att förklara eller dela med mig om vad som händer och utvecklingen så. Ifall du är nyfiken och intresserad. Men det var allt jag hade bjudit på den här gången. Jag hoppas verkligen att du gillar den här videon.
Och om du gör det så får du gärna trycka tummen upp. Så ses vi i nästa video. Ha det så bra. Hej då. Shimmer on our skin. Restore.